brallor på mig. Nej, jag... Jag har förstått det. Nej, jag ska väl liksom gå hem. Nej, men alltså det är väl bara bäst om jag liksom går hem nu. Bor du nära här, är i närheten eller? Liksom. Nej, det gör jag verkligen inte.
Ja, hej, det här är Mark Tobias. Och det är så att någon jävla dåre har snott mina brallor. Hallå? Hallå? Fan! Helvete! Jävlar! Jävla byxtjejn! Mm-hmm.